Tjenare allihopa och välkomna till en helt ny video på min kanal Bullerös. Idag så ska vi faktiskt... Åh, halleluja! Gillar ni Fanta? Likea om ni gillar Fanta. Och prenumerera på kanalen, vi ska dricka Fanta idag. Ja, då... Så ja... Ja, finns inte så mycket att säga. Mm, det är gott. Ja, väldigt gott är det. Mm. Ska se om det är något som... Inte. Om ni hör Leon så är det han som har med sig en kompis. Och förresten, många har frågat om jag ska börja med dagens fråga. Mina videos. Kanske jag kan. Dagens fråga. Det skulle vara roligt. Förse lite. Vissa säger fuck haters. Det är rätt faktiskt. Men jag går till 5 och Rockstar alla de blir fett arga om man säger fuck haters, de blir så jävla arga. Som att de själva är haters. Okej, men... Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att likea, prenumerera, kommentera så ses vi i nästa video. Så kör då!